Vissa tycker att Dobido är lite bakåtsträvande. Att vi är ett sånt här program som gillar bugg. Ni vet det där gamla tuggmit. Eller vad heter den drickan som heter Jiffy eller något sånt där. Chokladsingo är gott. Alltså sånt gillar vi. Vi gillar det här när det är riktiga levande musiker i Melodifestivalen. Men vad ser man då när man gör som jag och sitter i arkivet och tittar? Jo, man ser att det ska inte vara levande musiker längre i Melodifestivalen. Allting är som vanligt Greklands fel. Vi måste ha herregud. Din gubbe. Vi ska försöka till nästa vecka få tag i honom. Tänk att ha han i bandet. Alltså det hade varit fantastiskt. Nu är det fantastiskt.